Oj, hej. Välkommen till Morningstar. Här sitter jag och vickar på huvudet på en liten grej. Det är såna här, jag höll på att säga strutgubbe med stjärngosse. Eller Starboy. Det är ju Lucia idag, vet du. Lucia, ska den få stå här kanske? Kan den utan att välta? Ja, brinner den kanske. Den får den stå. Det är ju den 13 december. Igår var det 12 december. Och då var det halvvägs till julafton igår. Så nu har vi gått förbi mitten. Men idag är det Lucia och då är det ju så att många brukar gå upp väldigt tidigt, ta på sig snygga vita kläder och så går de runt och så sjunger man som ett ljus i mörkret och sådär. Så sjunger man om en som heter Lucia. Känner du någon som heter Lucia? Det är inte så vanligt namn idag här i Sverige i alla fall. Men Lucia, det var nämligen en tjej, och man ska berätta väldigt enkelt bara, så var det så att hon trodde på Gud. Och så var det några som sa att nej, det är bara löjligt. Ja, jag tror på Gud i alla fall, sa. Ja, du måste sluta med det, sa de. Nej, men jag tror på Gud. Och hon sa, jag kommer inte ge upp. Jag kommer hålla fast vid Gud och hela tiden. Och det var så att hon blev mobbad. De slog henne, försökte döda henne. Till slut lyckades de. Men hon vägrade att ge upp sin tro. Hon blev en martyr. Det säger man att en som dör för sin tro, det är en martyr. Och Cecilia, så ja, Lucia, hon vägrade att släppa sin tro på Gud. Och Gud var med henne. Fast att hon dog så hände många märkliga saker med Lucia. Och det är därför vi går runt och lyser upp i mörkret nu i december när det är så mörkast. Och sjunger om Lucia. Hon var en som inte släppte sin tro på Gud. Och det ska inte du och jag heller göra. Ha en bra dag. Vi ses imorgon. Hej då!